Jag tänkte börja med att just förklara vad det här med Matlandet ambassadör är för någonting. Vi är alltså utsedda 26 stycken, en för varje landskap, plus Sápmi som vi redan har bekantat oss med tidigare. Och vi har en uppgift att föra ut visionen om Sverige, det nya matlandet. Vi ska bidra till att framhäva regionens mat och naturupplevelser. Vi ska jobba med regionala nätverk som i sin tur ska leda till bättre samarbetsmöjligheter, vilket skapar fler jobb. Och att genom vårt engagemang inspirera andra inom mat och turism att utveckla Sverige som matland. Visionen har två huvudspår. Och det är dels då att kvalitetssäkra de svenska måltidsupplevelserna, men också marknadsföra Sverige som ett matland. Och det är olika myndigheter involverade i detta, både Jordbruksverket då, men även Visit Sweden och Konkurrensverket, Livsmedelsverket, Exportrådet och så vidare. Och Matlandet har fem fokusområden som jag tänkte hålla mig lite vid här inledningsvis. Och det är dels då primärproduktion. Och då tänker jag personligen, om jag nu ska hålla mig till Småland, på Torvallfält i Malmbäck som håller igång en potatisproduktion med 300. Hör det? 300 olika potatissorter. Alltså inte hård och fast och mjuk, utan det är 300 olika sorter. Förädlad mat. Då tänker jag på hembygdsgården i Älghult som har byggt till ett tillagningskök, alltså ett kök som är godkänt precis som vilken restaurangkök som helst, där de också kan låta sina medlemmar förädla råvaror, till exempel sylt och sånt. Restaurang. Ja, då tänker jag på Linnés Råshult. Hör jag heja heja från, är någon där nere från Växjö? Ja, det är bra. Så, ett av våra kulturreservat i Sverige som då i restaurangen på Linnés Råshult dels omsätter det som produceras i kulturreservatet, men också har en brett kontaktnät med producenter runt omkring. Sen har vi de offentliga måltiderna, alltså maten i vård, skola och omsorg. Och det här vet jag att Pia har varit med och hört tidigare. För då lånar jag en grej från Tommy Myllymäki som vann silver i Bocuse d'Or i Lyon här i, tidigare i år i januari. Det här med att vi, precis som vi pratade om tidigare, eller kulturministern refererar till det här, att förvärva det kulinariska kulturarvet. Jag har skrivit för hand, så det är därför jag inte kan läsa medan jag står. Jo, att ett skolbarn som innan man ska gå till lunchen faktiskt får lära sig vad är det jag ska möta där nere i skolmatsalen. Vad ingår i den här rätten? Är det kalops? Får lära sig ingredienserna innan. Eller som Tommy sa, att varför, om vi ändå ska rabbla tyska verb, varför inte rabbla ingredienserna i en pannkaka så kan ungarna laga det själv när de kommer hem från skolan. Och sen matturism, som är det jag tänkte prata om. Nu hoppar vi lite för fort där. Småland, som jag snart ska prata om. Nej, vänta. Jaha, ni har lagt ihop dem. Okej. Okay. Ja, då så. När vi är bortresta så frågar ju folk hur var vädret där borta när vi har varit. Och det är väl kanske oftast bara för att kolla så att det var, inte var så bra som man tror att det var, utan att det vädret vi hade här hemma var bättre än de som har åkt bort. Men man har också frågar också hur var maten. Man har förväntningar på att få höra om nya råvaror, nya maträtter, nya smakupplevelser. Och det har vi också tagit med oss hem och det har blivit en del av vår matkultur. Och då tänker jag på alla de här standardgrejerna som pizza, hamburgare, thai-mat och så vidare, som är en del av vårt matarv idag. Om man nu tittar på när man kommer till Småland. Om ni turistar i Småland eller någon kommer utifrån och turistar i Småland, de kommer ju också få svara på när man kommer hem då, hur var vädret. Men då tycker jag det är viktigt att vi gör vädret till en del av den positiva upplevelsen, oavsett hur det är. Och vi gör i alla fall också då matupplevelsen till positiva upplevelser genom att satsa på bra råvaror, lyfta fram våra måltidstraditioner. Och de har ju då som sagt skapats under årtusenden. Och då, vad är Småland och vad jobbar vi med i Småland? Jo, vi
har ju förstås då ett klimat och en natur som ger förutsättningar för vad vi kan producera. Och som ni ser så är Småland rätt stort. Det täcker faktiskt 5 klimatzoner. Allt ifrån zon 1, ni ser där står Värend. Under Värend så ligger sjön Åsnen. I södra Åsnen är det faktiskt zon 1 på ett ställe, Örshultsbygden, där de har mycket äpplen och plommon odlas eller växer där. Det är också södra Vätterbygden uppe vid Vista, Tveta, som också har fruktodlingar. Men vi har just det här stället ovanför Njudung där Torvald Fält odlar sina 300 potatissorter som heter Malmbäck. Och det är samma klimat som i Umeå. Vad krävs det då i ett sånt här område med så många olika bygder och riken som Glasriket och Möbelriket? Jo, det är att vi ska känna stolthet för det vi har. Stolthet över att Karl Johan Svamp från Kronobergs län och södra Kalmar län levereras ner till Italien och serveras till förrätt på en fin restaurang för en 800 spänn förrätten. Alltså. Det krävs kunskap att gräva där det står, att ta vara på inte bara det som finns i arkiven men också i de historiska lämningarna, höll jag på att säga, och också berättelserna. Och det är vad nu man i Astrid Lindgrens Värn jobbar med, att man alltså använder sig av den mat som Astrid Lindgren beskriver i sina böcker. Det är den maten man serverar på sina restauranger på Sagoparken. Samarbete, att samverka. Och jag jobbar då själv till vardags med ett nätverk som heter Regional Matkultur Småland, där vi är 80 företag. Allt ifrån sådana som potatisodlare, grönsaksodlare till den finfina restaurangen. För det är ju underligt att alla som besöker oss och de som bor där i Småland, de behöver äta. 100% behöver äta varje dag, oftast 3 gånger. Det måste ju gå att göra någonting av detta, eller hur? Och då baserar vi vår historia, tänkte jag ta upp 3 saker som man kan använda för att lyfta fram och kanske tycker, man kan tycka att det är som att slå in en öppen dörr att man just, att jag just har valt de här 3 sakerna, men de finns, de går att bygga vidare på. Och det första är isterbandet. Grisen har ju varit ett viktigt husdjur och som har följt inte bara smålänningarna utan svenskarna sedan flera tusen år tillbaka. Och det avspeglas ju inte minst i den nordiska mytologin med Särimner och så vidare. Och precis som vi hörde tidigare, det engelska exemplet, så är det ju så att historiskt tillbaka i tiden så fick ju grisarna gå och böka i skogen efter ek och bok. Men de släpptes också ut på betet efter att man hade skördat höet. Så de var ute i hagar och ängar och vände om jorden där också. Men på 1540-talet så bestämde ju Gustav Vasa att ek och bok var regale. Och det blev inte lika lätt att hålla på så där. Framförallt så fick man då betala skatt genom att lämna in just de här grisarna som hade bökat. Fläsket från dem betalades i natura till skatt och det blev alltså då något som kallades för ollonskatt och det erlades alltså med ollonsvin. Den här traditionen med att ha utegrisar, den här glada grisen i mitten där, den kommer från Oskarshamnstrakten. Den finns nog inte bland oss längre skulle jag vilja säga, för bilden har några år på nacken. Men den är en frigående gris som kamraterna där till vänster. Och traditionellt har man då gjort isterbandet av grisens, alltså framdelsköttet som man då kanske haft svårare att sälja eller använt själv då. Hackat ner det och drygat ut det med korngryn. Icke att förväxlas med grynkorv som även innehåller nötkött. Så det är väldigt hårfin skillnad där. Fläskkött, korngryn. Men idag så görs det även då både hjort, lamm, vildsvins och älgisterband kan man hitta ute i butikerna i Småland. Och även restaurangerna har då siktat in sig på att kunna servera olika typer av isterband. För det finns ju både rökta och torkade och så vidare och syrade. Och många olika tillverkare också som gör det mer industriellt.
Så att PM och vänner, som är en ansedd restaurang i Växjö, serverar en, i alla fall förra året serverade en vilds, eller förlåt mig, en Smålands symfoni med 3 isterband på tallriken i prinskorvstorlek för att man skulle kunna få smaka på de olika sakerna. Ostkakan då? Ja, där också sen urminnes tider, var nu den bortre gränsen är där, så har man ju fött upp nötkreatur i Småland på skogsbete. Och man fick ju då driva in de här kreaturen till torgs, och i de städer i Småland som har medeltida rötter så finns det fortfarande lämningar av detta i stadsplanen. Inte minst i Växjö som fortfarande har sitt oxtorg. Det är verkligen ett torg, inte bebyggt som på andra ställen. Och det vittnar ju om den här oxhandeln och den vikten var för bönderna. Och de här oxarna såldes sen vidare, oftast upp till Bergslagen, där hudarna beredde hudarna, man strimlade hudarna, flätade dem till rep som användes i gruvnäringen. Och av köttet så blev det förstås falukorv. Det här innebär ju också att man fick rätt mycket mjölk under perioder, och av detta så tillverkade man då framförallt smör, och det hör man ju på det gamla uttrycket då, för allt smör i Småland, det vittnar ju om den enorma produktionen. Men så har vi då den här festrätten, ostkaka, och det intressanta är att det äldsta omnämnandet av ostkaka, det är i ett latinsk-svensk lexikon som har tillhört Olaus Petri. Tyvärr har jag inte den latinska översättningen. Det skulle vara roligt att veta vad ostkaka heter på latin. Så är det någon som vet det så får ni gärna höra av er. För jag har inte sett lexikonet ens en gång. Men på den tiden, det där är så dumt uttryck, men förr i alla fall, så var ju varenda bondgård hade ju sitt eget familjerecept på ostkaka, och det lever vidare, och det är flera restauranger som tar upp det här. Man bakar också ostkaka i portionsformar och serverar allt eftersom kunderna kommer in också på kaféer. Och vi har också då något som heter ostkakans vänner, som egentligen syftar till mer näringsliv och så vidare. Men de ordnar tävlingar, och vi har just under hösten haft nu olika ostkaketävlingar och avsmakningar. Och så det sista då, lingonen ute i naturen, som väldigt ofta får symbolisera Småland, eller i alla fall delar av Småland. Och det är väl väldigt småländskt, inlandssmåländskt i alla fall, att de kan växa på kargt klimat, i ett kargt klimat på torr mark, mager mark. Och vi serverar dem till allt, både kött och fiskrätter, och vi gör även desserter av dem. De var väldigt viktiga för ekonomin förr i tiden. En bra lingonskörd kunde göra skillnad mellan svält och överlevnad. 1905 så var det en man som köpte ett litet lantbruk för 3000 kronor. Och redan nästa år kunde han betala av hälften av skulden tack vare att han och familjen hade då idogt plockat lingon och kunnat sälja dem på marknaden. De är hållbara. Bensoesyran gör att de på något sätt är självimpregnerade, och sen innehåller de mycket vitaminer och annat. Och nu, som vi har pratat om tidigare, när en förkrossande majoritet bor i städer och tätorter och landsbygden blir främmande och magisk, så kan det ju vara lämpligt här att avsluta med en sannolik historia. För det var så här att när vår Herre hade ett idogt arbete med att skapa alla bär, han gjorde smultronet, han gjorde blåbäret, han gjorde hjortronet. Just då kom djävulen förbi. Han ville också göra bär. Så han tog i allt vad han kunde, och med all sin kraft så hade han skapat lingonet. Det var ett magiskt bär. Det bevarar sig friskt hela året, alldeles av sig själv, bara man lägger det i vatten. Och alla av som åt av det skulle komma att tillhöra djävulen. Vår Herre insåg genast hur farligt det här bäret skulle kunna bli. Så att om ni tittar riktigt noga så kan ni se att han satte ett litet kors på alla lingonen. Ser ni det? Ja. Och nu omvandlades dess djävulska styrka till en helbrägdagörande kraft. Djävulen blev dragen vid näsan. Och det är massor av människor, ja kanske allihopa här inne, som har klarat sig undan vintersvälten med livet i behåll. Och blivit botade mot både onda halsar och tröga magar. Tack så mycket.
Ja, det är det någonstans små djävulen ska bedras eller dras vid näsan, så är det väl i Småland. Ja. Men jag tänkte när jag hör dig nu, det kändes som, låg Småland, hade ni börjat matlanda er? Eller vi håller på hade Småland matlanda. Börjat matlanda sig innan det blev matlandet? Nej, jag tror att pengar, vi, det var på gång på många ställen egentligen, så att det blev väl rätt timing så att säga när matlandet. Men då, det fanns saker som... Ja, för att det här är ju en trend, om man tittar tillbaka i tiden, så här är ju en trend som kommer från olika håll redan tidigare. Så att det är nog bara att känna lite också vart åt det blåser. Men har du fått skjuts, skulle du säga? Men ja, nu är det ditt jobb att vara matlandet. Jag har medvind. Tre sorters isterband, det var helt fantastiskt. Ja. Välkommen tillbaka hit om 55 minuter. Tack. Så tutar vi vidare med Åsa Bergqvist Hål.